Hagred har spelat på över 40 instrument på mindre 2 minuter. 1, 2 och 1, 2, strössel! Slut där. Är ni lika många som sist? Nej, vi är en till nu. Jaha, det går fort i den familjen. Det är medan Sofia. Ja. Du har ju 4 barn. Ja, vad ska jag säga? Hade det varit på norska så hade jag tyckt det var mycket roligare. För det är ju roligt i sig självt. Alltså, normen är väldigt roliga. Men det vet inte sjuttarna som... Det räcker till lite till final, alltså det skulle varit en lite häftigare låt. Första gången tyckte jag var jätteroligt. Jag gillade den här typen egentligen, men tyvärr så kan jag nog inte släppa er vidare. Ja, då var det elaka Sofia. Jag bara undrar, liksom, de flesta artister inspireras ju av andra artister. Du vet, Madonna, Britney Spears. Har ni några förebilder? Sådär. Nej, det är inga som gör någonting som vi gör. Sådär. Nej, inte jag heller. Det är därför det är väldigt svårt att formatera. Liksom. Jag är också väldigt nyfiken om det är någon som säger stopp. Är det någon som, nej, jag tror inte vi kan använda en duschslang. Finns det några gränser för er? Det finns gränser också, men det vi har tagit med här var ingenting vi satte stopp för. Nej, det märkte vi. Jag måste säga att ni får mig att skratta väldigt mycket. Men jag är lika fascinerad att ni har fått 2 gånger visa upp det här på bästa sändningstid i tv. Men absolut inte för mig. Tack och hej. Familj Hellgren, ni är som levande Prozac. Ni gör ju människor glada. Tänk om man skulle skriva ut er på recept. Eller om ni behöver recept. Men jag vet, alltså jag vet. Ni är helt fantastiska. Det ska ni ha med er. Men förnuftet måste råda. Tack för att ni kom. Det var fantastiskt. Men ni kom inte längre. Men tack för att ni kom.